Hej! Är du här, du är Lihkku? Bor du här? Kom on. Ja. Vänta, kusse. Ja, kom. Du vart idag. Du var duktig idag. You won't go out? Yes? Yes? Go out and fishing? Fish! It's a big fish! Hey, Lihkku! Nej! Lihkku! Nej! Nej! Lihkku! Akta dig! Yes! Vilken fisk!